Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Det finns ju lite olika syn på kniv. Den lite äldre synen är att en kniv är en kniv. Och en kniv har man för att skära med och tälja med. Medan för tyngre jobb har man en yxa. Jag är ju, som kanske har synts, lite av åsikten att man gärna får ha en kniv man kan använda lite tuffare. Sen får man väl naturligtvis anpassa sina jobb efter kniven man har, men jag gillar knivar man kan ha till lite mer i alla fall än bara tälja och skära mat med, om man säger så. Och idag tänkte jag att vi skulle titta på en kniv som verkligen är anpassad för det. Det är Ka-Bars Becker Beaky 2 Companion. En riktig bastant bäst som väl brukar kallas ett bräckjärn med ägg. Med rätta. Här är ju som sagt en kniv som är gjord för att tåla riktigt tuffa tag. Så. Trots att den är ganska kort får man med tyngden rejäl sving, och den här lilla anknäbben här erbjuder ju ett bra grepp när man choppar med den. Sen finns ju ett rejält lanyard här också. Men... för sin ringa längd funkar den extremt bra för shopping. Många knivar vi tar med oss ut i skogen är ju egentligen jackknivar och kanske mest anpassad för det. Då är det ju riktigt kul med en kniv som verkligen är gjord för att arbeta hårt med i trä och annat. Trevligt. Inga problem alls. Skollarna sitter ju skruvade med 3 insektsskruvar som går in i 6-muttrar då. De har en liten tendens att skruva upp sig de här. Så att skollarna blir lite lösa. Det går ju naturligtvis att fixa i fält om man har grejer med sig. Men annars så kan man ju fixera dem med Loctite naturligtvis. För att undvika det här problemet. Täljmässigt fungerar det faktiskt förvånansvärt bra.
BK2 kan man få antingen med den här plastslidan, det vill säga glasfiberförstärkt plast med en ganska rejäl nylondangler, eller nylonloop. Riktigt rejäl slida. Den går också att få en hel nylonslida som med lite målinfästningar och sånt. Ja, det är smaksak. Jag gillar väl den här bättre. Den har dock några små nackdelar. Det är dels när man knäpper, den sitter ju jättebra så här. När man knäpper upp den så har den en tendens att ramla omkring lite. Och det är väl sådär då. Sen när den här är ny, då sitter den som berget. Det går knappt att få isär den eller ur kniven med 2 händer. Man får ta i rejält och det var nästan som man trodde att den satt fast. Det här arbetar ju bort sig och nu går det att få ut den med en hand. Den sitter dock riktigt rejält, det får man säga. Rejält dräneringshål också, så inga problem om det är lite snö och vatten. Trevlig slida, rejäl. När det kommer till matlagning då är det väl kanske Beckers BK2 ingen superkniv. Det går ju att skära med den, men som sagt det är ju lite prybar, så kanske är så man gör. Men visst, det funkar väl, men det är ju inget nöje. Ja, den är klumpig, men absolut, det går. Det blir inga supertjusiga bitar helt enkelt, men det är lite halvmäckigt. Till och med lök funkar om man inte är jättekinkig, men som sagt det blir inte direkt några raka snitt, men tog med mig ett alternativ här. Manleys trevliga Åsp-kniv som gör det här betydligt bättre med sin tunna flat grind istället för BK2ans rejält tjocka 6,6 mm Saber grind, smått konkavt slipad. När det kommer till köttet är det inte heller något direkt nöje att skära med BK2. Sliter mer sönder. Så när det kommer till matbearbetning så är det väl ingen superkniv direkt. Verkligen inte. När det kommer till tändstål är det tyvärr så att BK2 fungerar inte för 5 öre. Inte antydan till gnistens. Lite trist kan man tycka, då det här ju är en, vad man kan kalla en överlevnadskniv. Det känns som att det är hyfsat ner till grader. Det är en rejäl coating på den här. Många tar ju bort coatingen. Jag vet faktiskt inte om den blir bättre på eldstålet då, men med coatingen funkar den i alla fall inte alls. Yes, kan man inte dra eldstålet får man använda annat. Och är man en liten pojke fångad i en gammal gubbes kropp som jag, så tycker man naturligtvis det är kul att använda sin extremt fräna Zippo-tändare ibland också.
Storleksmässigt är det ganska trevligt size på handtaget. Det är ju ganska bulligt och runt. Passar min hand bra. Den här sajten eller den plasten är ju lite hal då. Det finns ju en del som kör med lödkolv eller något och får in lite mönster. Får man lite bättre grepp, men det funkar ju i alla fall särskilt med handskar då. Det är väl lite halt med bara handen. Men sen finns det som sagt eftermarknadshandtag eller skoller att byta ut också. Många tar ju även bort den här coatingen. Det blir lite snyggare men skyddar inte lika mycket mot rost då. Och 1095 rostar ju som bekant. Om vi ska dra lite snabba spesar på den så är Ka-Bar Becker BK2 en kniv som är gjord i USA. Den har ett stål av 1095 kolstål. Handtaget är i Seitel då, en sorts plats kan man säga. Bladlängden på den är 13,2 cm. Så den är inte jättelång, men ändå är den ju jäkligt kapabel kan man säga. Och bladtjockleken är hela 6,6 mm, vilket gör att det är en rejäl tyngd i den här. Full tang avslutas med den här lilla glaskrossen här på baksidan. Total längd på kniven är 27 cm och vikten är 422 gram, så nästan ett halvt kilo för den här kniven. Som sagt en plastslida eller om man vill ha nylon. Riktigt rejäl rackare. Visst finns det både för- och nackdelar med Ka-Bars Becker BK2. Men jag tycker att fördelarna överväger. Nackdelarna får man säga att den är ju ingen höjdare till de här fina arbetarna eller finarbetarna. Att mjukdelarna så att säga, med mat och sådant. Där bör man ju kanske ha något annat med sig. När det kommer till trä är det ju en bäst och den är riktigt kul att arbeta med där. Sen är det ju naturligtvis extremt hållbar. Den är ju känd för att vara praktiskt taget oförstörbar. Nu använder jag mina knivar hyfsat hårt, men jag är ju inte någon sån som håller på och försöker förstöra dem, så jag kommer inte bända eller något sånt där med den, men det klarar jag ju av helt enkelt. Så en riktigt kul och trevlig kniv tycker jag. Jäkligt nöjd med den här faktiskt. Då tackar jag för titeln för den här gången på Ka-Bars Becker BK2-kampanjen. En riktigt trevlig kniv som jag absolut rekommenderar om ni är som jag, att ni kanske vill ha en kniv som tål lite tuffa tag och inte alls tycker att en kniv bara ska användas för att skära med. Jag hoppas att vi ses i skogen nästa gång igen. Tack för den här gången. Hej!